För det första så skulle jag vilja säga så här, jag uppmanar alla egentligen att dela med sig av sina minnen, både de goda och de dåliga. För det är med minnena som vi tillsammans som kamrater lever vidare och har trevligt tillsammans. Men också att dela det som är tufft. Men jag väljer att minnas speciellt en händelse som då är på den positiva sidan. Och det var i samband med att vi på Balkan och i Bosnien hade fått Daytonavtalet underskrivet. Vi visste att amerikanska första pansardivisionen var det förband som skulle komma. Och vi fick ju uppgift på Nordbat 2, eller Svebat då, att sammanlänka oss med amerikanerna norrut från missionsområdet. Alltså vi skulle öppna korridoren. Vilket innebar att vi med ett svensk-danskt förband gick igenom båda de konfrontationslinjer som hade varit under kriget. Mötte alla parterna och faktiskt valde, svenskar inte blyga, inte danskar heller för den delen, att gå över floden Sava och gå över på andra sidan, även om inte uppgiften var ställd så. Och på andra sidan så stod ett 50-tal journalister och de frågade naturligtvis vilket förband representerar ni? Och då blev det berömda svaret, Nordbat 2, always ahead. Och det var naturligtvis en spännande upplevelse och då tror jag faktiskt vi i planeringen var före även amerikanerna. Och det är så det ska vara. Ja. Tack så jättemycket. Tackar.